Ska vi ta någon annan bil? Kanske om vi skulle kunna hitta någon bra bil också. Jag tycker vi ska escape den här bilen. Jo, det. Jag är nästan fem star. Ja. Med fucking husvagn. Okej, jag skjuter ner den där. Jag försöker. Det är inte så enkelt. Det ska gå enkelt med mus. För då har jag en bättre advantage. Vart är den? Där är den. Där är två såna. Det var mönkiga, men det var bara en, så den får jag inte. Oho! Var då? Jag kan inte skjuta den här bilen åt 90 graders vinkel. Är du dålig? Skjut sig själv. Ja, det går bra ännu. Ta bort körren. Men jag har bara en pistol. Jag har en combat-pistol. Det går ännu. Så nu är drivern borta. You have to believe. You have to believe. Au. En traktor. Give me. Det fungerar inte. Viktor och alla de folken är dit. Nice. Nej, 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 nej. Jag har ingen skott ens. Au. Det är som lite peng. Det är laggigt som fan. Uff. Hur känns det? Det för att det laggar. Det är kanske Theo som skjuter med sin sniper. Det är inte en sniper, det är en marksman rifle. Du är dålig. Var är Rens? Ja, var är jag? Där är du. Ja, var är jag? Men jävla Mary Weather som kommer upp just det, jag ska skjuta. The Widowmaker. Meadow. Nu ska jag tuffa iväg med min traktor. Mina hjul! Jag har inga hjulen, bara en.
Vänta för jag kom dit, okej, kan du stanna? Ska vi få en vanlig lobby så ska vi se om vi hittar några hackers. Nej! Åh, tack för traktorn. Om du kan ens köra med den. Eller jag kan också. Eller så har jag. Och det här är drift. Är alla hjul sönder? Nästan alla hjul. Är det slapp nu? Den är ju en sprick från det dåligt. Vadå? Vadå? En arg farmare kommer mot mig. Dodge. Oh no, en arg farmare kommer med sin farliga traktor. Ja. Men alltså. Skämta. Jag är bara bra på att spela spel. Haha. Nej! Tog den så hoppade jag. Ja, jag tog. Räckt. Har vi en pistol. Jag har Ark Enemy. Polisen är kom. Fast tjusen, det är easy way out. Du, vi får en och så ser vi om vi. Nej, och du laggar jättemassa. Ska jag hitta en själv? Du kan försöka själv för att jag orkar inte spela GTA mer.